Så sätter du upp Hastas rullgardiner med sidodrag. Sätt i mekanismen i rullgardinsröret och tryck till. Notera vilken sida som kulkedjan sitter så att det stämmer med hur du monterat fästena. Börja med att markera var rullgardinens fästen ska sitta. Använd gärna vattenpass för att säkerställa att den kommer bli rak. Skruva fast fästena. Sätt i rullgardinen i fästena. Börja med sidan där kulkedjan sitter. Klicka i rullgardinen på andra sidan och sätt i stoppet. Nu är rullgardinen färdig och du kan enkelt dra den upp och ner med hjälp av sidodraget.